Okej, guys, är ni redo? Alltså, ser ni vad dum jag ser ut? Alltså, va? Alltså, det känns bara så konstigt. Hej, guys, och varmt välkomna till en ny Gud! Hej, guys, och varmt välkomna till en ny video. Idag tänkte jag att vi ska ta ett gammalt videokoncept och uppgradera lite grann. Jag hade tänkt att köra The Power of Makeup version 2. Jag tänkte faktiskt lämna er alldeles strax och springa in till badrummet, för så att jag ska raka halva ansiktet. Så den halvan av ansiktet som kommer sminkas, den kommer även vara helt och hållet liksom slätrakad, alltså inte ett hårstrå. Och andra halvan, där det kommer vara osminkat, där kommer vi köra mustasch, skägg, allt vad det heter. Och jag känner att jag smiter direkt till badrummet. Okej, guys, är ni redo? Alltså, ser ni vad dum jag ser ut? Alltså, va? Alltså, det känns bara så konstigt. Gud, vad tokig man... Nej, jag är så jävla taggad på den här videon nu, guys. Fy fan vad kul det ska bli. Vi kör igång med primer och min tanke är att jag ska visa och berätta allt jag använder. Jag använder primer från älskade Benefit Cosmetics. Och det här är deras bästsäljare, The Porefessional. Men en mattare variant för oss med väldigt oljehy, och jag om någon blir väldigt olje här. Det man ska tänka på, även om det här är en produkt som liksom ska hjälpa till mot oljehy, hela den biten. Använder du för mycket och för tjocka lager av produkter du använder, oavsett om de ska liksom matta ner, då kan de faktiskt ge en motsatt effekt. Just för att det blir för tungt på hyn, så att den får panik och bara, vad är det som händer? Och så börjar den producera ännu mer olja. Nästa steg är foundation, och jag kommer köra på min nya favorit från Lumene. Där är Nordic Glow med inte allt för liksom kraftig täckning och ett väldigt naturligt resultat. Det jag brukar göra med den här är att jag klickar ut den, kör en pensel och sen går jag in med en beauty blender bara för att liksom få lite finare textur i ansiktet. Och jag brukar köra en klick på kinden, en lite mindre klick här uppe. Vi kan ta en liten på näsan och en till. Vi kan köra lite här också i och med att jag faktiskt är nyrakad. Ni ser här, kolla, det ser fan ut som ett sugmärke upp. Jag tror faktiskt att den här videon kommer bli jävligt häftig. Alltså, jag är så jävla taggad. Alltså faktiskt, jag tror, nej, men det här kan bara bli skitcoolt. Nu när jag har en sån väldigt, väldigt lätt foundation, då tycker inte jag att det gör någonting om man går in även under ögonen. Vanligtvis brukar jag försöka skippa det. Just som jag sa, att för mycket lager av produkt kan ge motsatt effekt. Och för mig som har linjer under ögonen där sminket väldigt lätt lägger sig, då kan det vara väldigt bra att inte gå på med foundation och sen concealer, utan bara concealer. Men som jag sa, den här foundationen är så otroligt lättviktig, så jag känner att vi kör all in under ögonen. Och sen kan jag bara gå in med lite mindre concealer. Concealer blir också en ny favorit. Det är Brightening Concealer från Benefit. Så fort vi började hänga blev jag verkligen jättekär. Jag nämnde det i en vlogg att den här har... Det syns nog lite lättare på svampen, tänker jag. Att den har röda undertoner. Och för mig som väldigt lätt blir mörk under ögonen, alltså jag kan ju inte ha en bättre concealer just när det kommer till att täcka det här mörka, just för att röda pigment täcker blåa. Standard för mig efter varje omgång med foundation och concealer, det är att jag går på med foundation puder från Kat Von D. Den här är heltäckande, den är alltså jag älskar den är helt amazing. Runt ögonen brukar jag inte köra så mycket, just för att där ska vi på med ögonskugga och allt vad det heter, men ja. Min bas är väl, eller snart klar, vi ska bara sätta den med puder. Jag brukar sätta mitt smink med ett väldigt, väldigt finkornigt HD-puder från Makeup Store. Den här brukar jag främst gå på med en torr beauty blender. Och det gör jag för att verkligen trycka fast produkten i linjerna här, linjerna under ögonen, linjerna i pannan och sen även på hela näsan. För det gör att concealer, foundation, allt det där stannar på plats. Ta en torr beauty blender och tryck fast det där du känner att det behövs. Behövs det inte, grattis, vad kul. Och sen tar jag en borste och kör lite lätt över hela ansiktet. Alltså, kommentera om ni vet exakt vad jag menar. Händer inte det här sjukt fucking... Jag orkar inte. Man får göra det bästa av situationen nu. Dags för contour, och jag sviker aldrig min contourpalett från Kat Von D. Never ever. Och gå på med en borste från Morphe. Dip it in och...
När jag är klar med grunden vad gäller contour, då tar jag fram min contour och highlight borste från Kat Von D som faktiskt tillhör paletten. Och det jag gör är att jag använder den här sidan och går in i highlight färgerna och främst då den här jäveln. Och det jag gör är att lite under ögonen, absolut här i mitten på pannan, under min contour. Det man kan säga kort och gott, jag går in med den här mittenfärgen överallt där jag inte haft contour. Så att svårare än så behöver det inte vara. Det jag brukar försöka tänka på är att man väldigt lätt kan gå över sin contour med den här ljusa färgen. Så att jag brukar ha som rutin att jag tar min contourborste igen utan produkt. Det är liksom, är det någon produkt på den så är det sedan innan. Och nästa produkt är den bästa bronzern jag har testat i hela mitt liv. Och tro mig! Kolla med varenda en av liksom vänner, familj, jag har varit beroende av solpuder som vi sa då. Hoola bronzer från Benefit. Perfekt, alltså det är perfektion. Du blir inte orange, du blir inte för kall och grå heller. Jag tar en ganska stor borste från Morphe, går in ordentligt. Och sen går jag över där jag har varit med min contour för att värma upp ansiktet. Nu har det blivit dags för blush och även här kör vi en favorit från Benefit. Och det är deras California, alltså den här är så fin. Ett annat tips är att gå på med din blush där du har kört din contour. Det behöver inte vara jättekraftigt för du ska inte ha liksom blush i hela ansiktet. Men just för att liksom värma upp den lite, för att många contourfärger är faktiskt jävligt askiga. Alla passar inte i iskalla färger och därför kan det ibland på vissa personer, som till exempel mig, behövas att du går på med någon form av värme. Bronzer, blush, båda två, bara för att ge ansiktet lite liv igen. Så ser man inte döende ut. Det har blivit dags för setting spray nu. Jag kör på två stycken setting sprays. Vi har Make Up Stores egna och vi har Too Faced Hangover Primer och setting spray. Saken är den att den här är till för att fukta. Alltså det är det den är framtagen för. Det är en återfuktande spray. Medan den här har lite mer egenskaper som ska hjälpa sminket att sitta längre. När jag är klar med liksom basen, gått på med alla puderprodukter, då brukar jag köra den här återfuktande. För då vet jag att sminket liksom håller sig bra under tiden jag kör bryn, ögonskugga, hela den biten. Och sen när jag är helt klar, då går jag in med den här över hela ansiktet. Dags för ögonbryn och det är lika nervöst varje gång. Alltså det är ju inte något man är bekväm att göra framför en kamera med en handhållen spegel. Alltså nej. Ögonbryns cream gel är det här i alla fall. Det är Cabrow från Benefit som jag kör på med Benefits egna borste faktiskt. Eller pensel, vad fan det kallas. Sen använder jag en concealer från Bronx Cosmetics med en pensel från Real Techniques. Och den här kör jag liksom under och över brynen för att verkligen markera dem. Fan, jag är inte van vid att göra bryn så här. Det gör verkligen åt skogen. Och herregud. Nej. Hur ska jag lyckas rädda det här? Då var mitt ögonbryn klart. Huda Beauty, dags för dig. När det kommer till ögonborstar så kör jag på en vild blandning av Morphe, Kylie Cosmetics och Real Techniques. Vi ska köra på något orange bronzigt med lila vid de undre fransarna, tror jag. Vi börjar med Eden som en transition color. Och sen kommer jag nog ganska direkt gå in med Blazing i, vad fan heter det på svenska? Gud. Ni vet, crease, hallå! Om folk bara visste vad jag gör just nu. Jag sitter på riktigt och försöker få bort gamla produktrester på mina byxor. Alltså jag sitter liksom och gör så här på byxorna. Ett annat tips när jag ändå är igång. Som ni märker så lägger jag på det här nu med ögat öppet. Och det är av den enkla anledningen att lägger du på ditt smink när du har ögat stängt, då kan det se ut på ett sätt. Sen när du öppnar ögat, då har sminket liksom flyttat sig för att allt är inte likadant då. Så att mitt tips är att lägga så gott det går, ibland går det inte, men att så gott det går lägga din ögonmake med öppna ögon. Och nu ska vi in med Blazing. Det ser säkert ut för er nu som att jag lägger den här produkten på exakt samma ställe. Och det är inte långt ifrån. Det ska jag inte säga. Men det är snäppet neråt. Så att den här ska absolut relativt nära din transition color. Men inte riktigt lika högt upp. Nu går jag tillbaka till penseln som jag hade innan till min transition color. Och jag har inte lagt på någon mer produkt på den här nu. Utan den använder jag enbart
för att faktiskt blanda ihop de här färgerna så bra som möjligt. Den orangea färgen körde jag ju precis på med denna från Kylie Cosmetics. Och som ni ser har hon en relativt likadan fast en mycket mindre. Och ibland kan jag gilla att ta samma färg med den här som är mindre. Bara för att göra det lite intensivare. Nu ska vi mörka ner den yttre kanten hade jag tänkt. Så att då kör jag en snedställd borste från Morphe. Jag bara fan är för någonting. Och jag tänker att vi kör den här orangea som vi redan har kört. Men att vi blandar den med Amber som är brunare, lite mörkare. Sådär ja. Jag ska på med en skimrig skugga sen tänker jag över locket. Och jag gillar att gå en bit in med den här mörka. För att sen jag kör skimriga då går inte jag hela vägen ut på ögonlocket utan typ dit. Och så får de här liksom den matta färgen och den skimriga mötas och liksom blända ihop snyggt. Jag tycker det blir mycket snyggare än när du ska köra skimmer och glitter på hela. Alltså jag kan tycka att det blir för mycket. Så att hellre att det här mörka faktiskt får gå in en bit på ögonlocket och sen skimmer. Jag känner att vi smackar på Angelic nu. Den har jag aldrig testat förut. Men den är så jävla cool för att det är liksom, är den guldig, är den rosa? Den är verkligen så här olika färger i olika skiftningar så att jag tror den blir skitcool. Och som vanligt, alltid när jag kör glittriga skuggor, skimriga skuggor, blöt ner eller fukta ner penseln och sen ner i paletten för att alltså det lägger sig mycket bättre på ögonen, jag lovar. Nej, lägg av den. Nej, för fan vad fin. Alltså Huda Beautys skuggor, alltså formulan på dem, jag orkar inte. De är så fucking nice. Alltså hon kan verkligen göra skimriga skuggor utan, ni vet, allt för mycket fallout. Nu när jag har gått på med den här, då brukar jag ta den här där. Den som jag körde min transition color med. Och så tar jag den igen. Och så går jag liksom lite över kanten där det där skimriga liksom slutar. Bara för att verkligen liksom blända ihop det. Sen kör jag den här snedställda som vi hade den mörkare skuggan på och använder produktresterna. Bara för att liksom blända ihop dem lite till. Dags för den undre fransraden och jag kommer köra på Amethyst som är en lila färg. Och alltså jag kommer bara komplettera det här, hoppas jag, jävligt snyggt. Som ni ser så har inte jag kört hela vägen in med den här lila färgen utan jag föredrar att köra lite mer än halvvägs. Sen tar jag en borste utan produkt och bara liksom fejdar den inåt. Jag känner mig hyfsat klar med ögonsminkningen och innan vi ska på med fransar, mascara, highlight så tänker jag att vi kör någon gång till med den här. Bara så att ögat verkligen får liksom allt får sjunka in på plats. Det har äntligen blivit dags för highlight och jag brukar köra som en bas och den kör jag med en blandning av Eclipse och King Tut från Jeffree Star Cosmetics. Sen brukar jag köra en av Kylie Jenners lös highlight. Sen brukar jag köra en lös highlight från Kylie Cosmetics. Jag har aldrig någonsin testat highlights som de här. De är helt sjuka. Jag tänker att vi lägger på dem tillsammans för att ni måste få se. Båda mina highlightborstar kommer från Real Techniques. Denna kör jag grunden med. Och sen de här som är liksom lite mer extrema som Kylie's. De tar jag väldigt, alltså extremt lätt med en fanbrush. Och bara försöker gå över jättelätt. Men som sagt, vi börjar med den. Vi går först in i King Tut och gräver runt lite. Sen tar vi Eclipse och gräver lite den också. Vi kör några snabba varv där. Och sen går vi direkt in på denna som han gjorde tillsammans med Manny och går runt lite där. Och ja, wish me good luck. Alltså, man bara, daddy, bring me to life. Alltså jag orkar inte. Alltså det är inte mycket i livet som är så tillfredsställande som när du ska lägga på din här. Alltså, och lite här uppe tycker jag. Så, det där räcker faktiskt. Och nu ska vi på med en av Kylies och bara göra det här. Ni tänker säkert här, vadå? Kan det bli mer intensivt? Tror mig, det kan det. Eftersom de här kommer från Kylies sommarkollektion har de så här somriga härliga namn som jag aldrig lägger på minnet. Vi har Fiji, vi har Santorini och vi har Tahiti. Det är en som är åt det rosa hållet. Den kommer vi inte att använda idag. Och det var inte den här perfekt. Sen tänkte jag säga att det är en som är lite kallare, ljusare och en som är lite guldigare. Den här som är lite guldigare tror jag blir skitfin under ögonbrynet.
och den här galna, att nej men you're gonna die. Ser ni att det ligger knappt, alltså nu, kolla, alltså jag tror inte det går att se med ögat att det överhuvudtaget ligger produkt här inne. Den här ställer jag bort direkt och så tänker jag att nu klipper inte jag det här för att jag vill verkligen bevisa för er att jag inte liksom fuskar och typ doppar penseln här utan knappt någon produkt överhuvudtaget. Vi ska doppa penseln här, sen på här. Alltså ni kommer bara, oh my god. Så att jag fortsätter hålla den här uppe i bild. Alltså ingen fusk whatsoever. Och ingen produkt på den här. Och ja, sen går vi loss här inne. Alltså jag vet inte om ni är redo. På riktigt. Det är helt sjukt. Har ni sett någon gå sjukare? Alltså det är verkligen helt insane. Den här lite guldigare skulle vi köra under brynet så att vi går in med en borste och alltså jag har aldrig varit med om en highlight där du behöver så lite produkt men ändå fått sånt sjukt, alltså galet blinding resultat. Alltså kolla nu under brynet till exempel. Åh, men alltså det är helt sjukt. Jag brukar gå på ganska ordentligt här och sen när jag liksom inte har allt för mycket produkt kvar på borsten då går jag in och bara så här bländar det inåt. Men inte att det ska vara så här en blinding highlight hela vägen in utan bara lite lätt sådär. Som ni ser har jag fått jättemycket, eller jag vet inte om ni ser det men det är jättemycket highlight på mina ögonbryn just nu. Och det här var exakt varför jag vill gå på med min bryngelé efteråt. För att samtidigt som den hjälper till att hålla alla strån på plats så kommer ju den faktiskt se till att alla produktrester försvinner. Ja, alltså ni ser ju. Hello. Fast nej. Nu har vi haft den här guldiga på borsten sist. Och jag föredrar faktiskt den här ljusaste även på nästippen. Så att vi öppnar upp det här locket. Dippar in, alltså det var typ en, två gånger bara. Och voila. Hi. I live. När man går på med en sån otroligt liten borste för att lägga sin highlight. Jag kan ibland känna att det blir lite svårt att verkligen så här få den att blända snyggt. För man vill inte att det ska vara så här en jämn och fin cirkel med highlight i så att då tar jag bara min fanbrush och så, that's it. Vet ni vad guys, vi har kommit så jävla långt nu och jag vill verkligen inte att jag ska liksom fucka upp precis här i slutet så att jag kommer stänga av kameran, smita iväg, fixa lös fransar, mascara, lite highlight här i ögonvrån och nästa gång vi ses då har vi resultatet The Power of Makeup. Är ni redo? Alltså får man säga, för fan vad coolt, om sig själv. Vanliga Amir, inte lika vanliga Amir. Vanliga Amir, inte lika vanliga. Fan vad, alltså det här känns så konstigt bara på alla sätt och vis. Speciellt med ansiktsbehåringen, jag tycker tröjan gjorde alltså för fan vad coolt. Jag kom på att jag glömde faktiskt berätta det för er. Idag kör jag bara pekar på läpparna. Så idag kör jag Dirty Peach från Kylie Cosmetics på läpparna. Och använder samma highlight från Kylie Cosmetics ovanför läppen, i ögonvrån. Mascara körde jag Too Faced Better Than Sex vattenfast på överfransarna. Och Benefit Roller Lash på den nedre fransraden och... Ja, jag hoppas verkligen ni vill lämna en kommentar. Berätta vad ni tycker. Alltså, blev det coolt eller kände ni bara så här, whatever. Jag tycker det, jag tycker faktiskt det. Jag tycker det här blev jävligt häftigt. Jag är jättenöjd med resultatet, kontrasten. I love it. Och ja, tusen tack skulle för att du hängde med mig i hela den här videon. Och glöm inte att vi som vanligt syns imorgon. Bye!